Detta var en vackra minnen. Nu fick du ur den. Det känns jättefint att komma hit. Det är ett annat sätt att leva. Det är, man umgås på ett annat sätt. Lite enklare än när man bor i stan. Man behöver inte bjuda på samma vis. Utan här kommer folk och knackar på dörren och stiger in. Eller knackar de och stiger in. När vi flyttade hem till Kärrbackstrand i 2009. Så då kom ju jag med här i Herberts orkester. Och de hade ingen basist, så jag gick och köpte en elbas och började på att spela med dem. Jag var inte med 9 år då. Där stod det en vakt i en sån där kur som de hade. Och då hade jag ett papper som jag måste visa varenda gång jag gick till skolan och från skolan. Och det var lite tragiskt i början, tyckte jag då. Men det var ju en vanlig sak. Jo visst, så här var det att när jag fyllde 9 år fick jag mitt första dragspel. Och sen har jag fortsatt att spela ända tills 1957, då sålde jag mitt sista dragspel. Jag bytte bort det mot en tv och fick betala emellan förstås för att hoppa avbetalning, för tvn var ju dyr. Jag berättade om mitt livs största besvikelse. Ja. Jag var ungefär... Jag var inte fyllda 15, för det fanns någon sån slags gräns att man inte fick gå till Folkets hus innan man var 15 år. Fast alla mina kompisar som var jämnåriga fick ju gå till Folkets hus när det var någonting. Men inte jag. Men så skulle Jerry Williams komma hit till Stranda Folkets hus. Och jag tiggde och bad och gräset. Vi hade ju ingen tv, jag hade inte sett hur han såg ut, utan jag hade målat upp en bild att han var lik Tommy Steele, som var min stora idol. Han var så fin. Och jag hade en... och så kom jag till Folkets hus och så var Jerry Williams på scenen och han såg inte ut som Tommy Steele. Och han hoppade och skuttade och sjöng något konstigt och jag fattade ingenting, så jag var jättebesviken. Men... Årets finskåning. Ja, just det. Där du har fått näverkonten. Och... ja, men det är ju lite mörkt där, men att det är i alla fall som man har. Jag har väl liksom satt ner mina fötter här. Så är det väl den platsen som jag fortfarande vill leva på. Ja, det är ju stor skillnad mot den första gången vi kom hit till nu. All tid och energi vi har lagt ner på att renovera upp, och så känns det ju att det, här vill man ju bo. Och så har vi ju nu Anton också då. Så. Om man tänker tillbaka på minnen, så jag är uppväxt med jakt och fick ju vara med
förmånen var med min far i för tidig ålder. När bössan var längre än mig själv. Och, det känns som att ha landat på rätt plats, tycker jag. Det, för det är verkligen underbart att bo här på stranden.